God morgon. Jag vill inte gå upp och ni ser mig inte. Aj, sa Anna Berkele. Klockan är 08:56 om ni kan se det. Och det är torsdag idag, 8 september. Och jag ska åka till Spanien idag. Vi åker härifrån, hemifrån klockan 11, som 2 timmar. Så att jag ska gå upp och fixa mig nu. Packa det sista, typ så här smink och hudvård och sånt. Och sen ska jag städa mitt rum. Så jag skulle behövt gått upp vid 8, för att jag kommer inte hinna på 2 timmar och städa, alltså storstäda här i stugan, fixa mig. Jag fixar mig på typ en timme. Men nu kör vi! Jag skojar. Men jag älskar Kammy, puss. Alltså shit, jag måste göra något med mitt hår och jag har bara gjort mina ögonbryn. Alltså kolla, det här är allt jag ska ha med mig nästan. Min dator ska få plats i den, mitt handbagage där jag bara har massa elektronik. Min stora systemkamera så jag kan filma och fota lite grymma klipp. Min den här kameran som jag filmar med nu. Alla sorters laddare och sladdar och hörlurar och sån här... sån här överföring som man kan överföra från, direkt från minneskortet till mobilen. Min datamus. Ja men typ där. Och så dator och det där. Det kommer bli fullt. För fan vilket gult ljus. Oh my god. Hörrni. Jag har sminkat klart mig. Jag tänkte så att jag skulle typ platta håret lite och så. Men jag visste fan om jag vill. Alltså jag orkar typ inte platta håret. Jag får ha det typ ett hårband. Men det kommer vara kaos och så kommer jag ångra mig. Så att ja. Alltså jag vet inte. Jag funderar på om jag ska ta med mig min stativ i alla fall. Men alltså jag vet inte. Den här kameran kan man ju ställa lite hur man vill. Och vill ni se vad jag ska på mig nu när jag åker bara? Jag ska på mig den här klänningen. Det står typ NYPD New York City Police någonting. Alltså det är en typ lite mer high school klänning eller vad man ska säga. Jag älskar såna här klänningar som är bara... Och den har brottad rygg så det är inte så jättefint med min BH, men... Jag ska ha en kappa över också och mina Adidas. Så att ja. Om jag undrar varför jag andas så mycket här för att det är så jävla varmt här inne. Men nu ska jag städa undan lite här inne så att ja. I can see the pain it caused you. And I can see, girl, how it hurts you. But let me show you I can fix you. Mr. Rocker, be a Mr. Rocker. I understand, girl, what you've been through. That is the reason why you feel so blue. Just wanna tell you, I will show you that I could be your Mr. Right. Svante, här på min våra mormor. Och här bor jag. Och så har vi fotbollsmål. Och gräs och en fotboll. Och en sandlåda. Och en sol. Snyggaste jag ritat. Let's wait till I be superstars, girl. We'll fly away up to the stars, yeah. Let me take you under my arms and I will be your Mr. Best. Oh,
till Spanien. Tack. Ja, nu läser jag på Telenor. Jag vet. Men Telenor har ju haft något sånt där, skulle vara gratis, men jag fattar inte. Men nu är jag i alla fall framme i Barcelona. Det är så svenskt. Och det är jättefint här. Så, vad är klockan, pappa? Klockan är 19.32. Vi landade klockan 7. Så nu sitter vi i en taxi här. Och är på väg till hotellet. Mm. Jag håller på, alltså det är så varmt. Jag håller på att dö. Eller hur? Hälsa från mig. Nu är vi framme på hotellet och här är vår utsikt. Kanske inte så jättefint. Men jag har fixat i ordning mig, bara sitt om. Jag ska visa vad jag kommer sen. Men det är varmt. Ja, inne på rummet är det 26 grader så att ja. Mm. Have you money with you? Oh, good English. See the pain it costs you.